Det är ju allvarligt för oss att den här ökningen fortsätter, men blodgivarkåren, det är många som ger, inte på samma nivå som behovet är. För något år sedan köpte Region Skåne in blod för cirka 3 eller 4 miljoner. Och redan i år är vi uppe i 9 miljoner. Anledningen är mycket specialistvård i Skåne. Bland annat har man fått ett nationellt centrum i Lund för hjärttransplantationer. Men också behandlingen av kroniska sjukdomar kräver blod. Man kan göra så mycket. Inte bara ta hand om patienter som störtblöder och råkar ut för olyckor. Utan det handlar mycket också till exempel om kroniskt sjuka, behandling av cancersjuka barn och så vidare. Hur allvarligt är det här? Ja, det är ju allvarligt på sikt, för att det är både en ekonomisk fråga och en medicinsk fråga. Det är inte så bra att behöva transportera blod långt bort ifrån, och kanske kommer en dag när de här andra landstingen behöver ha sitt blod själva. Va? Så att vi måste ju jobba väldigt hårt på att öka blodförsörjningen i Skåne. De som ger blod har minskat, och det beror på att folk flyttar, fler ut och reser, och många av de äldre har slutat av åldersskäl. I Skåne skulle det behövas 8000 nya blodgivare, och framförallt yngre män har blivit en brist. Killarna verkar vara lite rädda eller omogna eller vad det nu är, för att det är tjejerna som kommer mycket här nu när det gäller nyregistrering, och det måste vi hitta en balans där. Varför blev du blodgivare? Ha lite koll på hälsan och så göra en god gärning på samma gång. Hur är det att ge blod? Ja, enkelt. Smartfritt. Josef Kovacic anmälde sig som blodgivare idag, och han förvånades över nyheten att Region Skåne köper in så pass mycket blod. Egentligen ganska så katastrofalt, för det borde vara självklart egentligen att alla hjälper till med detta. Man kanske skulle vara bättre på att förmedla detta till allmänheten, att det finns så dåligt med blod faktiskt, för det är ingenting som jag har egentligen reflekterat över.